lite nytändning. Det
vilken konstig styrsel. Men den gick ju hem. Nu ska vi ha min.
Amen. Nu är det på halshuggna. Såg det ut som nästan. Så är det bra. Det är två som.
Aha, axeln. Jag kan inte spela med axeln. Hallå? Jag sa det, men det går inte med axeln. Den var ju på den också. Jag tror jag när man ramlar. Det är ganska okomplicerat liv vi lever på landet, kan man säga. Det blir väldigt... Hur länge är det där då? Nej, men då har vi ju varit hela sommaren då. Pendlar till och från jobbet. Jag tror att jag har från midsommar samtidigt som jag kan tycka att... Ja, jag vet. Oj, vad ska... Ja, kom igen då. Ja, det blir lite mer liv och rörelse. Det är som att det är kul också. Så det är både... Thank you.
Bra, härligt.
Och du får en stöt. Anton kör. Oj. Bra. Kom igen nu, Svitta. Snobbollen då, så kontrar vi. Nej, det här är otäckt. Alltså, det var inte bra. Den är din nu, Elis. Kom igen, Elis. Vad var med? Spelar eller hur, men den här dömer oss sen. Kom igen nu, Svitte. Det är bra, Sam. Härligt. Oh, vad bra. Härligt, Elis. Ut nu, Pierre. Nu, jävlar, ska jag se. Ja, det är bra. Härligt, Pierre. Tänk om man kunde få två poäng för mål. Liksom någon sån här, om man gjorde något exceptionellt bra. Man kunde få två poäng. Var det bra? Ja. Nej. Nej. Fasen också. Nej, vi har kvar två poäng. Nej. You're okay.
Bra. Nej, inte för fan nu. Ja. Bra, typ ett mål till i alla fall. Bra. Snygga till siffrorna. Mm. Snowbollen nu. Leker hon bara. Så fan är helt fri. Ah, I'm going to go to the bathroom.